Thomas Lundström, seger 5-0 mot Mora. Beskriv lite känsla. Det är roligt i viss vis. Ja, det är gött. 3 poäng idag. Ja. Din egen insats, 1 mål, 2 assist. Ja, det kan jag väl inte klaga på. Jag fick en bra pass av Matt där en gång. Ja. Jag gjorde kassorna. Sen gjorde både Matt och Janus bra individuella prestationer tycker jag. Så. Mm. 4-0 målet. Ja, jag hade ju faktiskt tänkt lägga en backen. Ja. Men jag tappade pucken lite så det fick väl improvisera lite. Ja, ja. Men det var en fin passning blev det. Ja, han jobbar bra där på kanten. Men, jag får tacka han. Ja. Mycket glädje i spelet idag. Jag tycker vi jobbar hårt. Så vi förtjänar chanserna. Och sen gör vi väl kanske mål på lite väl mycket av tillfällena. Men det är skönt när det är såna här fängelskull. Så. Ni har haft mycket motstuds innan så är det lite rättvist att ni får lite mer studs också. Ja, jag tycker med det jobbet vi har idag så förtjänar vi verkligen. Skridskoåker du över hela banan, alla femorna? Ja, alla jobbar idag. Det är skönt. Jättekul. Jag hoppas det håller i sig. Ja. Nu får ni suga på den här karamellen och så får ni ladda på nästa. Rögle borta. Ja, precis. Vi får se om det här. Vi tar ledigt imorgon lite, får lite distans och så tränar på söndag igen. Så får vi hoppas att krilleffekten håller i sig lite. Ja, han var sugen på att göra mål. 2 fina chanser hade han. Ja, han ville ju att vi skulle spela han några gånger i tag. Så vi fick väl göra det. Men det var senare att han inte fick sätta honom. Ja, grattis till segern, ni är värda det hela dagen. Tack så mycket.